Hej mina vänner, hoppas allt är bra med er. Fat Man is back. Och denna gång så kör vi en knivrecension. Och det kommer handla om min rätt så nyss ankomna Civivi Elementum. Och anledningen till att jag gör denna snabba recension är för att, ja, det kommer ni få se. Så, välkomna! Det är en riktigt trevlig kniv, faktiskt, på många sätt. Men det finns en grej som gör att den inte kommer få stanna hos mig. Och det kommer vi komma till. Men det är en flipper. Enbart flipper. Detta utförande är med mörkgrön micarta. Men den är rätt så ljus ser det ut som. Men den går under mörkgrön. Faktiskt. Det är två stål. Den ska även finnas med S35VN. Men det är någon Blade HQ Exclusive eller någonting. Så att, ja, den finns inte att få tag i. I alla fall inte så lätt. Ja, vad tycker jag om denna då? Riktigt trevlig flipper är det. Kul att sitta med och leka med. Fidget toy, you name it. Den har ju blivit hypad och det var ju därför jag köpte den. För att testa vad det var. Vad hypen var om. What all the fuss is about. Och ja, på många sätt kan jag förstå vad det är. För det är en riktigt rolig grej att hålla på med. Kul lagrad. Liner lock. Otroligt lätt faktiskt. Den väger bara 79 gram. Och ja, enligt informationen så skulle den väga över 100 gram. Så jag vet inte riktigt om den informationen stämmer från Lamnia. Som sagt, 79 gram väger den. Men det finns ju lite andra saker. På kniven så finns det bara en enda logga och det är den här pivot-skruven som är Civivi-märket. Utöver det, D2 står ingenstans på blad eller liners att det är D2-stål. Elementum står inte heller någonstans. Utan det är bara på kartongen det står. Så det är en liten grej. Det är ett deep carry clip och det är endast deep carry clip tip up. För högerhänta. Det går alltså inte att flytta klippet. Och där kommer vi då till en liten grej när det gäller mig. Jag har storlek 11 på händer. Och när jag greppar kniven så här. Så nyper klippet ner. Precis nedanför mitt lillfinger. Och på grund av klippets form så ja, det blir inte skönt faktiskt. Och därför så kommer den här inte heller få bo kvar hos mig. Men det betyder inte att det är en dålig kniv. För det är det inte. Det är en riktigt trevlig kniv. Är det. Och på många andra sätt. Men just det där gör ju att den inte funkar för mig. Men den kanske funkar för dig som har mindre händer. Eller kanske även om du har lika stora händer som mig. Och kanske greppar kniven annorlunda. Så jag säger inte att ni inte ska prova den. För det är en riktigt trevlig kniv. Det är det. Och ni ska få lite specifikationer då. Kniven i sig är en Civivi Elementum. Civivi är ett dotterbolag till We Knives som bildades 2018. Och anledningen till att de bildade Civivi var för att just nå ut till en bredare marknad med EDC-vänliga fällknivar. Och en av deras mest sålda är just denna Civivi Elementum. Och det vi har ju pratat lite om. Den har D2-stål. Den har ett drop point-blad som ni ser där. Likt, ja, liknar Sebensa lite faktiskt. Hollow grind är det. Så det är en riktig slicer. Härdning behöver vi inte gå in på. Som sagt. Den total längden utfälld är den 177 mm. Och ihopfälld så är den 75 mm enligt informationen. Och bladtjockleken är 3 mm tjock. Så det, ja. Kan väl visa en liten storleksjämförelse med en annan kniv som kom idag. En Hinderer XM18 3,5 tum. Och ni ser, ja,
Det skiljer rätt så mycket. Men det är en rätt så rejäl kniv också. 3,5 tums blad, finger choil. Också flipper. Ingen kul lager dock. Men lite tyngre kan man säga. Lite rejälare. Men den. Sen har det kommit en ny klocka idag. Dykare. Snyggt va? Vad får man då när man köper en Civivi? Jo, man får en riktigt trevlig liten fällis. Men ha i åtanke, klippet är bara på en sida. Och den kanske passar er med lite mindre händer. Och det vet jag också att den gör. För Kalle var här igår, drack kaffe och testade den. För då var då jag nämnde det här med hur klippet bet in. Han provade, testade som sagt och kände inte alls det. Och han har storlek 9 på handskar. Utöver det då, den levereras i en vit kartong. Så här. Men i den vita kartongen så har du ett sånt här trevligt fodrat case. Som det står Civivi på. Och i detta case så har du en putsduk. Du har en liten informationslapp och klistermärke. Och ja, kniven går på alltså runt 800 kronor hos svenska återförsäljare. Det är inte så mycket. Och vad får du? Jo, du får Micarta, du får D2-stål, du får en flipper på kullager och allting levereras i en riktigt schysst case. Ja, det är svårslaget. Och ja, jag skulle väl kanske vilja ha den här i en lite större variant. Och det finns faktiskt, dock inte som flipper. Utan jag visar det här. Och vad var det ni fick se då? Jo, det är en Civivi button lock elementum. Och den är lite större. Den har då 3,5 tums blad och har en totallängd på lite över 200 mm. Så den kanske passar mig bättre. Så vi får se när den kommer. Åter i lager hos Lamnia eller om någon svensk återförsäljare kanske får hem den. Då kommer jag faktiskt ta och prova den. Som sagt, och jag visade min Hinderer. Och det är väl någonting jag kommer prata om framöver. Vad har vi mer då på ingång? Jo, budgetkittet är på ingång. Dock har det blivit lite långsammare där. För att idag när jag kom till min bil så hade jag fått en p-bot på 1100 kronor. Och det var inte så jäkla kul. Speciellt inte när man precis har fått hem en Hinderer. Och precis hade betalt för en annan kniv i form av en DPX. Ja. Det märket kan ni ju kolla upp. Så ja, vi får väl se helt enkelt vad som komma skall. Så. Men vad tyckte ni om vloggen? Vi hade ju, jag och Kalle körde fan en 2 timmars vlogg nästan efter redigering. Det var 3 delar. Och det är jättekul att ni har kollat på den och kommenterat. Det är underbart att höra vad, att ni diggade det. Och det, vi hade skitkul faktiskt. Så det är jätteroligt och jag vill tacka alla som kommenterar, tummar upp klippen och prenumererar på kanalen. Jättetack, det värmer verkligen. Vi har just denna stund har vi 139 prenumeranter, så vi är alltså 11 från mitt delmål. Och det är jättekul, så vill ni hjälpa mig, sprid detta vidare, gör det, så är vi snart där. För att vi ska kunna ge bort min giveaway så måste vi upp till 150. Och ja, det ligger där på en hylla just nu. Där, jag kan inte se grejerna just nu. Så. Och jag tycker de ska få komma till en värdig vinnare. Helt enkelt. Jag ska ju liksom Kalle försöka gå ut och göra, släppa 2 klipp per vecka. Som jag tipsade Kalle om. Men jag skulle vilja ha tips om vilka dagar som jag ska släppa klippen. Vill ni att jag släpper onsdag, lördag, tisdag, lördag, måndag, fredag? Ja, kom med förslag. 2 dagar i veckan. Så kommentera här nere vad ni tycker. Vilka dagar ska det släppas klipp? Så det skulle hjälpa faktiskt. Så jättekul, jättetack och ha det bäst. Så ses vi nästa gång. Hello.